Amen, hallå på er. Idag fick det bli lunchkorv med pepparrotssås. Eller vissa kallar för frukostkorv. Kalla vart ni vill. Kurv i alla fall. Gött är det. Det är egentligen riktigt svensk mat alltså. Korv går ju så otroligt mycket roligt med. Och uppskattas ju jättemycket. Men vi ska börja med det roligaste momentet i alla fall. Att öppna alla påsar. För korven sitter ihop så vi måste ju skära bort varenda liten snipp. Så vi kan lägga upp allting i bläck. Här finns det lite olika moment. Antingen så naggar ni korven. Ni gör små hål i korven. Så att den inte spricker när ni kör med i ugnen. Men jag brukar ju bara köra på lite lägre grader. Så brukar det inte vara något problem. Ja, men svårare så är det inte. Så nu är det dags med såsen. Så vi drar i mjölk. Grädde. Godast är alltid färsk pepparrot, men här får det bli i burk. Och när såsen börjar bli varm så kommer vi dra i lite majsena. Och sen tror jag vi kommer dra in för ett kryddmått salt. Kör gärna riktigt smör. Här kommer bli laktosfritt smör. Men riktigt är mycket godare. Hoppas att ni har haft en bra dag idag. Själv, kanon då. Börja fint. Och som jag sa innan, korv är ju fantastiskt gott. Och har ni någon rätt som ni tycker jag borde göra på korv? Och jag kommer köra korven på lite lägre grader. Som jag sa, jag kommer köra 80 ånga. Och självklart kan ni göra en lite roligare man gör det. Ni kan ju lägga i lite lagerblad och kryddpeppar och lök och lite allt möjligt. Det är ni sugna på. Äntligen klara och dags för smak. Och jag älskar ju lunchkorv, frukostkorv, kalla vart ni vill. Men det här är ju så sinnessjukt gott. Lätt, simpelt. Och som alltid, bon appetit. Han har mer.